Tjena Rasmus. Hej. Vad har du för nummer på ryggen? 27. 7? 27. 27? Ja. Varför har du just 27 då? För att Niklas Ida har haft det i Pixbo. Ja. Och han är en gammal legend, kan man säga. Ja, en legend, va? Vet du att han ska vara med på Mästarnas mästare? Nej. Jag bara letar nog rätta fast. Du ska vara med på Mästarnas mästare nu. Jaha. Mm. Men du var ju målvakt i år, va? Ja. Hur var det då? Vad roligt. Vad gjorde ni för något då? Vi körde utkast och grundpositionen, sidoförflyttningar och lite straffar i slutet. Ja. Så... Hur man ska tänka på straffar? Man ska stå... Inte för långt ut och inte för långt in, så man ska stå gärna mitt emellan. Ja. Så... Ja... Så... Är man snabb åt båda hållen. Precis. Vad tyckte du om Pontus då? Var han bra? Ja, han var... Han är jättebra. Varför var han så bra då? Därför att... Han... Jag vet inte. Jag tycker han är bra bara. Ja. Han är entusiastisk va? Ja. Bra. Tack så mycket.